Hej, jag heter Niklas Lundin. Jag jobbar som VD på Danir. Jag har 2 barn, en dotter på 20 och en grabb på 17 och så har jag en flickvän också. En katt som kommer då och då, lite på halvtid. Idrottsevenemang eller en kväll på teatern? Ja, då väljer jag idrottsevenemang. Jag gillar ju racketsporter så tennis skulle jag nog välja först och främst. Skogen eller havet? Där väljer jag havet. Det hänger ju ihop med där jag är uppväxt på västkusten i Bohuslän. Där är ju havet alltid närvarande. Vad gör jag helst när jag är ledig? Jag försöker väl sporta lite grann, hålla igång, umgås med barnen och flickvännen. Och spendera en del tid i fritidshuset också. Kan jag mycket om lite eller lite om mycket? Jag kan nog lite och mycket i så fall. Ibland händer det att jag lyckas i quiz också. Om jag ska berätta lite om tennisen så tennisen var ju en väldigt stor del av mitt liv i ungdomsåren. Jag tävlade nationellt och nådde väl ungefär en 10:e plats på rankingen i min åldersgrupp. Och hade som mål ganska tidigt att det skulle kunna ta mig till ett stipendie i USA efter gymnasiet. Och det gjorde det ju faktiskt. Ja, ganska tidigt så kände jag att jag hade ganska lätt för siffror och att jag tyckte det var kul. Och inte bara egentligen det vi gjorde i skolan utan även utanför. Och det är ju lite så att om man lätt för någonting så blir man ofta bra på det och är man bra på någonting så tycker man att det är kul. Så att det hänger ihop lite grann. Ja, men resan sedan 2014 är ju verkligen anmärkningsvärd. 2013 så köpte Danir ut Sigma från börsen och jag kom in 2014 och då bestod koncernen av knappt 40-tal bolag och omsättningen totalt 1,5 miljard ungefär. Och där vi står nu så är vi ju i alla fall 150 bolag i koncernen och kommer ju omsätta med god marginal över 12 miljarder i år. Så att det är ju en fantastisk resa under de här 8 åren. Som ledare är jag nog ganska mjuk, jobbar med decentraliserat ledarskap, lägger stor tilltro till mina medarbetare, låter dem sköta sig själva så långt som möjligt men försöker vara tillgänglig när det behövs. Så att det är viktigt att vi har samma engagemang och driv och ambition i gruppen. Men att var och en får göra det de är bäst på själva. Så jag lägger mig inte i speciellt mycket men vill gärna ha bra kommunikation och få reda på om någonting inte har blivit som vi tänkt oss. Om man tittar på skillnaden mellan vd-rollen och ekonomichefsrollen så skulle jag säga att ekonomichef, då är det ju väldigt mycket siffror och finans i allting man gör egentligen. Som vd i just Danir är det också väldigt mycket finans. Så jag tror jag har en bra bakgrund för den rollen. Men man måste ju också vara tillgänglig mycket mer för resten av organisationen. Skapa lite plats i kalendern. Och, så vi har stärkt upp ekonomifunktionen på koncernen nu i samband med detta så att jag också får lite luckor och får tid att jobba med andra frågor som våra medarbetare behöver hjälp med ute i systemet. Ja, men jag tror vårt sätt att jobba, att vi både är långsiktiga och snabbrörliga, är ganska unikt. Och det innebär egentligen att det långsiktiga ligger i att våra investeringar som vi går in i, där har vi inga exitplaner. Vi är med bolagen för lång tid framåt. Men vad gäller snabbrörligheten så även om vi lägger en budget eller en strategisk plan och förutsättningarna förändras jämfört med det vi visste när vi la den planen, då kan vi ju ändra oss väldigt snabbt och välja att göra någonting annat istället. Så den kombinationen tror jag är väldigt bra. Är vi klara nu? Perfekt. Tackar!